Kör över med bara ena bandet. Det borde ju räcka, vi vill se som vi lägger dem nu. Ja, jajamän. Jag ska stå bakom så jag ser. Alltså när han kommer ju bara... Så kör du lite vänster. Ja. Jag rekordar också så. Rekordarna är upp. Ja, men om du backar och åker lite vänster. Du ser dem eller? Du står med bandet på den raden där. Kör lite till vänster. Lite till vänster. Ja. Och så tillbaks nu. Tillbaks nu. Där alltså rakt fram. Där ja. Ja men där blir på en bit till. Nu tar lite allting. Lite till. Där ja, nu där är det perfekt. Perfekt. Nu ska vi se. Alltså det här kommer ju bara snurra runt ju. Ja, är du med? Ja. Ja. 3 2 1 Ja. Vad fan tog den väg? Jag ska lätta bort på flaggen. Med en roll. Jäklar. Ja, nu har vi, JP måste vi testa, den är lättare. Jag springer och hämtar.